Jag tänkte börja lite med historik och gå lite bakåt i tiden. Ni har säkert hört att Sverige är världens mest jämställda land. Men 1965 var första året där det blev förbjudet att våldta sin egen fru. Och då pratar vi om Sverige. 1982 var ett väldigt viktigt år, åtminstone för rättsväsendet och framförallt då polisen. Därför att då föll kvinnomisshandel på enskild plats, alltså i hemmet, under allmänt åtal. 1982 innebar att en kvinna som gjorde en polisanmälan, eller hennes barn eller någon annan, kunde inte ta tillbaka anmälan. Än idag pratar man rätt ofta om att det här att hon tog tillbaka anmälan, det kan man inte. Men däremot så kan man välja att inte medverka vid en rättegång. 1988 fick vi besöksförbudet här i Sverige. Det har reviderats en gång, och från och med november i år kommer besöksförbudet att försvinna. Då kommer vi få en helt ny lag med något som heter kontaktförbud istället. 1999 fick vi våra kvinnofridsbrott enligt svenska lagen. Det är den enda lagen i hela svenska lagboken som inte är könsneutral. Och det som är så unikt med denna är att det är alltid en man som står som förövare, och det är alltid en kvinna som står som offer och utsatt. Det finns också grov kvinnofridskränkning. Det är alltså straff från 6 månader upp till 6 år som man då kan dömas för. Och för att det ska kunna bli en grov kvinnofridskränkning så krävs det att det är en upprepad kränkning, att det är upprepat våld. Och då pratar man både sexuellt, fysiskt och psykiskt våld. Och det är i stort sett den enda lagen där man också har möjlighet att faktiskt få en fällande dom, även om det bara är psykiskt våld. 2006, då hände det rätt mycket. Sexualbrottslagstiftningen skärptes, framförallt då när det gäller sexualbrott mot barn. 2006 fick också barn till viss del brottsofferstatus, vilket innebär att barn som varit utsatta för brott har möjlighet att faktiskt söka ekonomisk ersättning från Brottsoffermyndigheten. 2007, jag tror det var i juni eller juli 2007, då gjordes det en väldigt stor förändring när det gäller för socialtjänstens arbete när det gäller våldsutsatta kvinnor och barn. Man ändrade ett enda ord i hela socialtjänstlagen. Man tog bort bör och satte in skall. Helt plötsligt så blev socialtjänsten skyldig att faktiskt arbeta aktivt med våldsutsatta kvinnor och barn. Innan så stod det att man bör göra det, vilket gjorde att många valde bort det. Mycket viktigt år. Vet ni hur många misshandelsbrott som anmäldes i Sverige förra året? Har ni någon gissning? 4 000. Misshandelsbrott. Mm. 112 700 misshandelsbrott under 2010. Men det är inte bara i hemmet. Det är alltså allmänna misshandelsbrott. Hur många? Uh, 19 100 misshandelsbrott mot barn i åldern 0-17 år under 2010. Det tycker jag är rätt anmärkningsvärt. Man pratar många gånger om att det här med våld, att det är en socialtjänstfråga, att det är de som behöver jobba med detta. Jag hävdar att det här är allas ansvar. Vi som vuxna, som mammor, pappor, som nära anhörig, som arbetsgivare,
det eller som kollega. Det här är en fråga som angår oss alla. Det är inte bara socialtjänst, det är inte bara polis som behöver uppmärksamma och jobba med de här frågorna. Har ni sett Aftonbladets kampanj om kvinnor som mördas, som de har kört nu i ett par år? Vi är uppe i 181 kvinnor under de senaste 10 åren som har mördats. Varje år mördas runt 17-18 kvinnor. Motsvarande siffra av män som mördas av sin kvinnliga partner. Vet ni hur många det är? 4. Och i de flesta fall så finns det dokumenterad misshandel gentemot kvinnan tidigare. Så i de flesta fall så handlar det om att hon har försvarat sig också. Man kan inte bara prata om att våld i nära relation, att man bara ska prata om kvinnor, ja visst. Kvinnor är den stora gruppen utsatta. Våldet som en kvinna utsätts för och våldet som en man utsätts för ser väldigt, väldigt olika ut. Var är den vanligaste platsen för män att bli utsatta för fysiskt våld? Krog. Krogen, på stan. Är det någon de känner eller är det en obekant? Obekant. Mm. Och hur ser det ut motsvarande för kvinnor, tror ni? Det är i hemmet. Och det är någon de känner. Det är helt annorlunda, det fysiska våldet. Ska man se på antalet utsatta för fysisk misshandel, då är det män som är den stora gruppen brottsoffer, men det är också de som är den stora gruppen förövare. Så när jag pratar om våld i nära relationer, så pratar jag om att det här förekommer inom alla samhällsklasser. Det spelar ingen roll om man är uteliggare eller om man är egen företagare eller om man sitter i regeringen. För det förekommer precis överallt. Det spelar ingen roll om man är rik eller fattig, för det förekommer precis överallt. Och det finns kvinnor som utövar makt och kontroll och även fysisk våld mot sin manliga men också kvinnliga partner. Och i homosexuella relationer mellan två män förekommer det också. Inte heller ovanligt. Strukturerna ser nämligen likadant ut när man pratar om våld i nära relation. Det är makt och kontroll. Det handlar om att man inskränker utrymmet för den man påstår sig älska. Det börjar många gånger med mycket passion, mycket kärlek. Men det övergår i många av de här fallen i ren makt och kontroll. Att gå in och försöka ta kontroll över livsutrymmet för partnern. Hur kan det då se ut, det här att man då går in och försöker ta makt och kontroll över någon? Har ni något förslag? Genom våld. Ja. Man brukar säga att innan fysiska våldet inträder i relationen så har det föregått under en väldigt, väldigt lång tid av psykiskt våld. Det stämmer. Och psykiskt våld, är det någon som har förslag på vad det kan vara? Verbalt. Ja. Det kan vara att man kallar sin partner för väldigt fula saker. Det kan vara att man talar om att du, den där klänningen, den vill jag att du ska ha för min skull. Jag trodde att du ville vara fin för mig. Jag tycker inte om att du umgås med din syster. Jag tycker inte om att du pratar med din mamma varje dag. Man går in och man begränsar och begränsar och begränsar livsutrymmet. Man talar om hur de ska klä sig, vilka de får prata med, hur ofta, vad de ska tycka och tänka. I vissa fall ska till exempel jag stå på också vad de ska äta. Man blir totalt livegen. Man har ingen som helst kontroll över sitt eget livsutrymme. Man klär sig, man pratar, man beter sig precis som man blir tillsagd. Det är inte svårt att förstå att de här människorna som befinner sig mitt inne i detta har väldigt, väldigt svårt att hävda sig själva. För vad händer
när de då slutar ta kontakt med sin syster, sin mamma, sina vänner, vad händer? Isolerad. Man blir väldigt, väldigt ensam. Och i de här relationerna så har de oftast en väldigt, väldigt stark symbios. Det är vi mot dem. Vad har vi för exempel då på våld? Vi har nämnt psykiskt, vi har nämnt fysiskt. Vad har vi mer? Sexuellt. Vad har vi mer? Ekonomiskt och materiellt våld. Vad tror ni det kan innebära? Jag kan inte leva utan honom. Hur ska jag betala mina räkningar? Hur ska jag leva utan honom? Det kan vara att du inte får egna pengar. Du får inte ta körkort. Varför ska du ha körkort? Jag hämtar och lämnar dig ju. Det finns ingen anledning. Tycker du inte att det är en schysst service som jag ger dig? Det är att begränsa. Materiellt våld kan också vara att brudklänningen som betyder så oerhört mycket för dig klipper jag sönder. Eller tv-apparaten som man har sparat för att ha råd att köpa slås sönder. Det kan vara exempel på ekonomiskt och materiellt våld. Ja, att man inte får lov att utbilda sig. Helt rätt. Faller också in under det. Man brukar också prata om latent våld. Och latent våld kan man lite slarvigt säga att det är egentligen bara en påminnelse om tidigare fysiskt våld. För det kan vara så att jag förra midsommaren misshandlade dig väldigt, väldigt grovt fysiskt. Sen behöver jag inte göra mer. För det enda jag behöver göra är att påminna dig att du vet vad som hände förra midsommaren. Det är latent våld. Att hela tiden bara befinna sig i den här ovetskapen. Men samtidigt också medvetenheten om vad som faktiskt kan hända. Om det var så illa den gången, kanske det ändå där. Jag kommer inte överleva. Latent våld och psykiskt våld hänger ihop. För det är vad man befinner sig i hela tiden. Och kvinnor tycker oftast att befinna sig här är det absolut svåraste och det absolut jobbigaste i våldscykeln. När man sen under den här spänningsperioden, det är en uppbyggnadsfas man går igenom. Har man gått igenom det här hjulet flera gånger, så ibland, jag vet inte om ni har hört det, kan man ibland säga lite slarvigt att man nästan provocerar för att få ett våldstillfälle. Därför att man orkar inte befinna sig här. För här är man i den långa delen av relationen. Man vet inte, man tassar på tå. Barnen kan många gånger beskriva det att jag hörde hur han stängde bildörren. Jag hörde hans steg. Detta är en oerhört knäckande period för att finna sig. Man nästan bara vill att det ska få en utlösande faktor. För att det är så fruktansvärt jobbigt att befinna sig här. Det här byggs upp. Det kan ta flera år innan man kommer till det här första fysiska våldet. Och vad händer när det kommer första gången? Man säger, eller kvinnor säger nej, det var inte. Mm. Och det var bara no. Det är för att det är så ofattbart att det faktiskt händer. Ja. En gång, ingen gång. Man börjar hitta försvar för hans beteende här. Och man tar på sig skulden själv. Barnen är experter på att göra detta. Hade inte jag bråkat om maten? Hade inte jag tappat bort min cykel? Hade inte jag... Barnen tar ofta på sig skulden för det våld som faktiskt finns i hemmet. När det har varit det här våldtillfället, här har man som störst chans precis efter att faktiskt
möta som mamma, som syster, som kollega. Och försöka erbjuda hjälp. Men man ska också ha med sig att i de flesta fall så går man igenom detta fler gånger. Innan man klarar av att faktiskt lämna relationen. Vad har det hänt första gången? Och någon uppmärksammar det i ens omgivning. Man tycker att det är så ofattbart. Så att man kommer inte att tro på argumenten från andra. En del lämnar efter första slaget. Men jag vet inte om du håller med mig, Annette, men väldigt få lämnar efter första slaget. Ja, man är ju i en chock. Man har inte förstått vad som har hänt. Nej. Man vill bara att det här man tränger undan. Gömma sig. Här kommer också försoning, har skrivit, förlåtelseperioden, smekmånaden. För vad händer efter den här våldsepisoden? Förlåt, det ska aldrig hända igen. Det är blommor och choklad. Barnen får åka till djurparken eller till Liseberg eller någonting annat. Allt är tipptopp. Det är då man ska visa upp också en enad front utåt. Vi har det så bra. Det här har knappt inte hänt. Nu ska vi se framåt. Men vad händer nästa gång man börjar bli kontrollerande? Nästa gång man börjar bli svartsjuk? Ja, då går man igenom hela detta igen. Och man kan ganska slarvigt säga att har du varit i en lång relation, och nu pratar vi kanske 5, 10, 15 års relation med detta, så kan jag säga att det här hjulet snurrar dygnet runt hela tiden. För du kan alltså vara utsatt för fysiskt våld flera gånger på dygn. Då går du igenom detta hela tiden. De kvinnorna och de barnen som befinner sig här är överlevare. Det är inga svaga människor. Det är riktiga överlevare. För vad krävs för att kunna befinna sig i detta? Kamp. Kamp, ja. Att hitta strategier för att faktiskt överleva. För att hålla näsan över ytan. Att orka skicka barnen till dagis och skolan. Att klara av sitt jobb eller sina studier eller vad man nu har. Man väljer sig på det nu. Ja. Man kämpar hela tiden. Mm. Forskare kallar det normaliseringsprocess. Allt blir normalt för en. Det här är inget konstigt. Det finns barn som växer upp i detta och tror att det är så här det ska vara. För det är det enda de känner till. Nej. Är det dessutom missbruk med bland de vuxna? Då kan jag säga att de här barnen är oftast föräldrar också. Det finns 6, 7, 8-åringar som handlar, lagar mat, städar, tvättar, sköter om hemmet, sköter om föräldrarna. För att de kanske är så fulla eller så höga att de inte kan ta hand om detta. Barn i missbruksmiljöer är ganska så sällan de som är ute och stökar på stan i första hand. De är oftast högpresterande i skolan. De sitter som små ljus. Barn som befinner sig i våldsmiljöer, som är otrygga hemma, tar ut all sin frustration, sina känslor, där de känner sig trygga. Oftast så kommer det ut i skolan. Det är de här barnen som inte kan sitta still, som bara sitter och studsar, som är störiga, som hela tiden pockar på uppmärksamhet. Väldigt många av de här barnen får diagnosen ADHD. Utan att man faktiskt kollar hur har de det i hemsituationen också. För det är inte alltid de här barnen bara har en hjärnskada så, utan det här, deras reaktioner, deras symptom är reaktioner på hur de faktiskt har det hemma. Vi vuxna måste bli bättre på att faktiskt våga se att sånt här förekommer. Rädda Barnen uppskattar att runt 200 000 barn lever dagligen med våld i hemmet. Här i Sverige? Här i Sverige. 200 000 barn.
2 till 3 elever i varje klassrum. Jag jobbar inom skolan och det stämmer det som du säger. Mm. Ibland har jag elever som har stora koncentrationssvårigheter och som man upplever att de bara stökar, att de förstör för andra. Och sen, och då har vi någon konferens eller EVK och sen får man veta bakgrund och får man veta mycket mer. Och då öppnas helt min värld. Då förstår man varför det är så. Men jag tycker att det är synd att man inte får veta det lite innan. Så tidigare, att man, ja. Ja. Mm. Jag har ett citat från en kvinna som har levt under nästan 12 år i en oerhört våldsam relation. Hon säger så här: jag använde så småningom hans språk. Jag övertog hans tankar och hans åsikter. Det gick inte att se utåt, men min självkänsla och min självbild tynade bort allt mer. Till slut fanns inte jag kvar. Allt som var han blev också jag. Jag tycker han säger oerhört mycket. Jag kan tillägga att den här kvinnan är en utav de här som hade ihjäl sin plågande kvinna. Hon dömdes till 9 års fängelse. Och hon är fortfarande inte frigiven, kan jag säga. Vilken hjärnsträckning. Mm. Ja. Ganska mycket åt patriarkalt. Ja. Så där, man pratar inte om det ämnet. Nej. Alls. Och när du säger det, har du så rätt, allas ansvar. Det är allas ansvar. Mm. Men hur kan man upptäcka det? Hur kan man hjälpa någon? Mm. Vi försöker att göra så här. Mm. Informationer och föreläsningar, men hur gör man? Vad gör man egentligen? Hur kan man? Annette, som jag har med mig här från kvinnojouren, kan berätta mer om vad man som anhörig, som själv utsatt eller alltså bara som medmänniska kan göra. Så de bitarna kan hon ta. Men vi vet ju alltså, Ni kommer ju alltså från kriget. Och vi vet också att sexuellt våld är en krigshandling. Gentemot kvinnor och gentemot barn. Så här ser det ut överallt. Det spelar ingen roll om det är i de afrikanska länderna eller om det är på Balkan. Eller det förekommer precis överallt att sexuellt våld är en krigshandling. Ja, i varje krig. Ja. Det spelar ingen roll vad det är. Nej. Utan det är en strategi de använder för att knäcka befolkningen. Och det är fruktansvärt. Och det, tack och lov säger jag att FN har faktiskt uppmärksammat det mer och mer. Det är jättebra att ni ställer frågor. Och prata. Mycket om det. Jag föreläser mycket om det. Har du med till att lyssna på dig mer kvinnor eller män? Mer kvinnor, absolut. Men vid ett tillfälle så har jag varit med om det precis omvända. Utav 90 deltagare så var 82 män, 8 kvinnor. Vad tror ni jag föreläste då för? Fastighetsskötare, kan jag säga. Jag har berättat för våra vänner, jag lyssnade på de siffrorna som du pratade om. Och sen jag tänkte, vad hände i andra länder? För att du har varit med en fin mening att Sverige är en bra hand för kvinnor. Vad händer då i andra länder? Vad tänker du andra länder? Då säger jag att det är värre än Sverige. Det som är värre i många andra länder är att det faktiskt inte är förbjudet att aga sina barn. I 30 år och vi ser fortfarande den största ökningen 0-6 år. För 2 år sedan, 2009, i Växjö tingsrätt friades en mamma för våldet mot sin 15-16-åriga dotter. Det var inte lämpligt det hon hade gjort, men det var ju uppfostrande syfte, säger domaren och säger ledamöterna i tingsrätten. Jag tycker det är väldigt anmärkningsvärt att man 2009 tycker att, ja, visst är det.
Hon dömdes däremot för de två örfilarna hon hade gett sin sambo. Det gjorde hon. Men hon dömdes inte för våldet mot sin dotter. Och jag tycker det är väldigt anmärkningsvärt. När vi har en lag som ska skydda barnen. Och inte bara det, vi har barnkonventionen. Vi har FNs barnkonvention som ska skydda barnen. Men vi har fortfarande faktiskt socialtjänst som tvingar barn till att ha umgänge med föräldrar som är direkt skadliga för dem. På grund av att föräldrabalken är nämligen starkare. Det är anmärkningsvärt. För det finns inte alltså ett fullgott skydd ens i Sverige. Men väldigt mycket görs. Och jag tycker att det är jättebra att media börjar uppmärksamma detta mer och mer. För 15 år sedan så skrev man knappt inte om detta. Och skrevs det om det, så var det för de här hysteriska kvinnosakskvinnorna, feministerna som stod där på barrikaderna. Och hela tiden hävda om kvinnors rätt. Och det var ingen som lyssnade på dem, för de tyckte att de var hysteriska bara. Jag är oerhört tacksam för att vi har haft kvinnor som har orkat driva hela denna rörelsen genom åren. Annars hade vi inte haft kvinnojourerna. Vi hade inte haft de här lagarna jag tog upp. Vi hade inte haft 1982 års lag om allmänt åtal. För det kan vi tacka kvinnorörelsen. Besöksförbuden, kvinnorörelsen. Så man ska vara väldigt tacksam för att vi har haft de här feministerna, ja. Med andra ord så är det inte så fel att du inte behöver läsa så många män, utan det är just kvinnorna som största grupp. För det är en kvinna som är villig att göra den här förändringen, eller har lättare för att driva det. Jag menar, du kan ju aldrig säga att just den gruppen av män som behöver göra detta. Fast. Men ju mer information man sprider till kvinnorna, ja, i tidigt skede sätta män, ja, desto. Men vet du vad jag skulle önska? Att hela den gruppen med män som inte är våldsutövare kliver fram. De lyssnar. De för ut. Men det ligger inte i deras natur. Alltså i mannens natur. Det är inte det som... Det är väl det som vi arbetar för att förändra. Tycker jag. Förstår du vad jag menar? Det är kvinnan som är liksom den som gör de här små sakerna. Det finns en fantastisk föreläsare i USA som heter Jackson Katz som anser att det här är inte ett kvinnoproblem, det här är ett mansproblem. Ja. Därför att vi har en liten promille utav män som utövar makt och kontroll och våld i nära relation. Vi har den stora massan män som borde kunna vara goda förebilder, som borde vara de som står upp som idrottsmän, som politiker, som folk som de ser upp till. Det är de han har siktat in sig på. Han jobbar med vad heter de i USA? De här college och universitet. De som spelar amerikansk fotboll, basket, coacher, spelare, förebilder som han utbildar i såna här frågor. De i sin tur går ut i klassrum. De flesta ungdomar ser upp till de här unga männen. Och ser dem stå och prata om hur är man som en schysst kamrat, som en schysst pojkvän, som en god broder kan faktiskt påverka ganska stora grupper. Genom att han lyckas kanske nå fram till 2-3 i det klassrummet som vill veta mer om hur är det att jobba med de här bitarna som du gör. Så rekryterar han 3 stycken nya killar som sen går ut. Och helt plötsligt, för när Jackson började, då hade han bara en 15-20 killar och män runt omkring sig. Det här är en rörelse som finns inte bara över USA utan faktiskt i hela världen. Gå in och kolla får ni se på hans sida. JacksonCatch.com. Jag
Jag tror han stavar med C. Kan vara K också. Att se hur han arbetar med US Army. Hur han arbetar inom hela, alltså de här mansdominerade platserna runt om i USA. Allt ifrån idrotten till den militära, till US Navy. Han tyckte att gå in i militära på en av de stora, största baserna och försöka prata om de här frågorna. Och han uttryckte som att nej, men det var tufft, det var en tuff grupp att möta, a tough crowd. Men redan där lyckades han nå några. För han tror att kan man bara påverka den stora massan istället för att man bara fokuserar på kvinnorna. För det är inte ett kvinnoproblem. För om man tittar på hur våldet ser ut runt om i världen, inte bara våld i nära relationer utan våld generellt, så står alltså männen för mellan 90-95% av våldet i världen. Det är klart att vi inte bara ska jobba med kvinnorna. Vi måste också jobba med männen. Och ha dem vid vår sida. Jag kom hem igår kväll efter att ha varit på konferens uppe i Stockholm. Där jag träffade en av mina kollegor. Jag är kvinnofridssamordnare här i kommunen. I Falun kommun, uppe i Dalarna. Heter kvinnofridssamordnaren Göran. Det är en man i 55-årsåldern som har jobbat som socialsekreterare i väldigt, väldigt många år. I 27 år har han arbetat. Han är jättestolt över att vara kvinnofridssamordnare. Att han som man får möjlighet att faktiskt visa på att det här inte är en kvinnofråga. Utan det här är allas ansvar, inklusive männen. Mm. Hade inte några kändisar här i Sverige som tog, för några år sedan tog avstånd från våldtäkter och hade någon kampanj? Ja. Det var för kort tycker jag. Det började upp i Piteå. Ja. Med män. Ja. Som tyckte att nej, ja, nu måste vi göra det var, någonting. Det var bra, men det är synd att det inte var det så länge. De inte orkade. Nej. Men visst är det viktigt att man har sådana förebilder också? Inom idrotten, inom musiken, inom politiken. Att man har några som vågar ta bladet från munnen och vågar prata om de här sakerna. För det är hög tid att man tar bort det här tabubelagda, att det här är inget man pratar om. Det är obehagligt och det kryper under skinnet på oss, det gör det. Men det är så oerhört viktigt att vi vågar lyfta. Jag tycker det är jättebra det ni gör. Absolut. Om det är något jag skulle önska så är det att ni faktiskt också vänder er tillbaka till Bosnien där ni har era vänner och där ni har familj. Att våga prata om det också där. Börja i liten skala. Du pratar om patriarkala. Jag förstår att det är ingen lätt väg att gå. Och det är mycket traditioner, det är mycket kultur. Jag förstår det. Så det är tufft. Men det är jätteviktigt. Ska vi köpa in Annette? Ja. Ja, så hon får... Jag vet inte om vi ska ta... Om ni känner att ni vill visa varenda, alltså det går jättebra. Om ni känner att ni vill prova, det är okej. Okay. Ni har lite tid. Och kapplås när vi är på lunchen. Ja, jag har inte så jättemycket. Men jag har... Vill ni se en liten kort filmsnutt? Ja. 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 Vi kan ta en 5 minuters bensträckare nu så gör vi i ordning filmen. Tack så hemskt mycket för att ni har visat sånt intresse för vår verksamhet. Nu har ju Monica berättat lite för er och jag hade väl tänkt att ta 2 bilder till. Nästa. Ja, tryck. Ja, tryck en gång till. Okej, okay, så. Tack. Ja. Monica hon har berättat en del för er och så därför ska jag inte bli så där långrandig. Och jag hoppas att ni har frågor att ställa under tiden.
så att vi får en dialog med varandra så ni inte bara sitter och lyssnar på mig. Vi är till för kvinnor som är utsatta för psykiskt, fysiskt eller sexuellt våld. Eller man kanske till och med behöver bara prata med någon. Och så finns vi där. Och ni får hojta på mig om jag pratar för lågt, för jag märker att jag sjunker ner. Nästa bild. Vi startade 81 här i Växjö. Och vi har fortfarande kvinnor som arbetar som jourare sedan 1981. Och det är fantastiskt. 1982, då fick vi ett boende, vårt första boende där vi tog emot kvinnor då. Idag är vi cirka 25 jourare. Du får ta och ändra ifall det är någonting jag missar. Eller lägga till. Vi är 25 jourare idag som är aktiva. Och vi har arbete, vanligt arbete, och det här gör vi på fritiden och vi har ingen betalning för detta. Vi har två anställda, det måste man ju ha när man har ett boende. Så det är en boendestödjare och det är en samordnare som hjälper oss att få jourare att det schemat att fungera. Och sen har vi en ekonomi också som vi behöver hjälp med. Vi är medlemmar i SKR, Sveriges kvinnojourer och tjejjourers riksförbund. De hjälper också oss med föreningsstöd och vi får hjälp med att ha ett opinionsarbete i samhället. Och den hemsidan kan ni gå in på själva om ni vill titta. Det är ju www.skr.se. Är det något jag har glömt där, Monica? Du kan ju nämna att det finns en riksorganisation till. Ja, just det. ROX. Mm. Och de samarbetar vi också med. Och så det är två olika föreningar man kan vara medlem i, så att säga. Men vi jobbar med samma syfte. Vi har också två stycken män som hjälper oss i arbetet. Vi har en som sitter med i styrelsen, som är ny i styrelsen. Och det tycker vi också är bra, för vi behöver män som engagerar sig i det här arbetet. Inte bara kvinnor. Vi är en partipolitisk och religiöst obunden förening som är fri under SKR. Alltså SKR kan inte ställa några krav på hur vi ska arbeta med våra kvinnor eller i opinionsbildningen, utan de är stödjande till oss. Och det var som Monica pratade om, att vi arbetar aktivt för att motverka alla former av fysiskt, psykiskt, ekonomiskt eller socialt våld. Och det pratade Monica om, vad ekonomiskt våld var för någonting. Och likadant socialt våld. Vad det var för någonting. Kommer ni ihåg det? Exkommunicering. Vad sa? Ja, exkommunicera någon. Ja. Vi bekämpar ju också det våld som finns mot kvinnor och deras barn. Och det var någon som frågade, hur kan vi hjälpa till? Och vi har ju en stor fråga som vi som är som ett stort paraply över oss egentligen. Det är att vi arbetar för ett jämställt samhälle som är fritt från våld. Och där kan vi alla arbeta. Och vi behöver inte vara i någon organisation eller så. Utan vi kan som förälder hjälpa våra pojkar och flickor att bli, tänka jämställt för att slippa det här med våld i samhället. Det är jätteviktigt för oss. Så är det ju viktigt att vi har tystnadsplikt gentemot våra behövande kvinnor som kommer. För de ska ju kunna
bli stöttade och de ska ju också kunna ha förtroende för oss. Vi har inte den tystnadsplikten som man har när man arbetar på sjukhus eller arbetar inom socialtjänsten, ja. Men däremot har vi en moralisk plikt, kan man säga. Vi för inga register och vi har ingen rapporteringsskyldighet. Däremot så har vi ju ett eget som vi, just för att när vi arbetar med kvinnorna till exempel, så måste vi ju ha någon form av akjakt tillsammans. För det här är ju ett frivilligt arbete. Kvinnan, hon kan ju också vara anonym om hon vill det. Och ibland så är det ju så att det ringer kvinnor till oss och frågar. Och så säger hon att hon vill inte säga sitt namn. Och det går ju mycket bra ändå att hjälpa. Vår verksamhet är akutboendet då. Vi kan ta emot 4 kvinnor samtidigt med deras barn. Vi har boendestödjaren som hjälper dem under tiden de bor där. Det är ett akutboende. Och med akutboende menar vi att de ska bo där så kort tid som möjligt innan de kommer ut igen. Men en del kan ju bo där någon månad innan det löser sig för dem. Vi säger att vi har hjälp till självhjälp. Vi gör inte saker åt dessa kvinnor, utan vi stöttar dem så att de kan ta egna beslut. För det är ju deras liv det gäller, eller hur? Och har man fått ta tag i det hela själv, då är det med större säkerhet att de klarar sig själva framöver också och inte blir beroende av oss på kvinnojouren. Däremot så har vi ju då att vi ringer upp och vi försöker stötta så mycket vi kan. Vi har väldigt bra samarbete med kommuner just att skaffa bostad och så. De är väldigt duktiga på att hjälpa oss och förstå det här vikten av att vi behöver ha bostad så fort som möjligt. Vi har också diakonissan som har samtalsgrupper. Eller hur? Är det någon mer? Nej. Individuella samtal. Ja, just det. Vi har individuella samtal och det får vi ju utbildning i. Innan vi sätter någon ny jourare i vår grupp, så har man fått göra en grundutbildning just för hur bemöter man dessa kvinnor. Vi har också gått igenom det här med sekretess och så vidare. När man har gjort en utbildning, en grundutbildning, så får man gå bredvid en erfaren jourare för att själv sedan sitta. Vi har också aktiviteter som vi engagerar oss i. Nu har vi en bussresa i maj där det är många som har anmält intresse. Då vi åker ner till Barnens gård, heter det, i Karlskrona. Ja, vad trevligt. Ja, det är jätteroligt. För det är så många som vill följa med. Så det känns som att vi får nästan ha 2 bussar i år. Vi samverkar med 5 kommuner. Skönt att du är kvar. 4. Uppvinningen är med. Jo, uppvinningen är med, men inte för hela potten, eller? Ja, nej. 4 är det. Ja. Det var skönt att du är kvar. Annars hade jag sagt dem också. Det är Tingsryd. Är det några från Tingsryd här? Ja. Ja.
Det är Växjö, är det några från Växjö här? Ja. Och det är från Lessebo, är det några från Lessebo här? Och det är Alvesta, är det några från Alvesta här? Det är de som är, ger oss föreningsbidrag så att vi ska kunna ha anställda hos oss. Annars hade vi inte kunnat ha anställda. Det är de som är våra uppdragsgivare, så att säga. I samverkan med andra organisationer också, Rädda Barnen bland annat, har vi börjat och vi har inlett ett samarbete. De kommer till oss och hjälper oss med våra barn, med läxläsning, med lek, att ta barnen ut så att kvinnan kan få lugn och ro själv och tänka på sig och sitt. För det tar ju väldigt mycket energi när man ska söka bostad. Alltså det är fem stycken, kan man säga, som sociala nätverk som man behöver gå till för att kunna reda ut sitt liv från det att man har gått ifrån mannen, så att säga. Man behöver besöka barnomsorgen, man har socialtjänsten, man har bostad. Och det är så mycket som man behöver göra med sitt ekonomiska liv, inte minst. För man kanske har fått gå från hemmet direkt utan att få ta med sig några saker. Och har man då barn med sig, då kan det vara mycket svårare för kvinnan att just reda ut den här situationen utan att få hjälp med barnen just. Ja. Vi sprider information, för det är ju jätteviktigt att alla vet att vi finns. För länge sedan, eller rätt så länge sedan, så var det inte så lätt att prata om kvinnojourens arbete, därför att man var rätt anonym. Och när vi har kommit ut för att berätta just om kvinnojourernas arbete, så har vi sett att det har hjälpt oss väldigt mycket. Och det har hjälpt de som är utsatta också väldigt mycket. Det har inte blivit så mycket hysch-hysch om det här. Det har inte blivit så skambelagt på det viset. Även om det känns tufft, så är det inte så svårt att prata om det längre. Vi är också opinionsbildare. Vi skriver debattartiklar i tidningen. Vi vill att fler kommer ut och pratar just om det här. Och sen är vi med i debatten med politiker och så vidare. Vi har ju medlemmar. Och det är då alla som kan vara medlemmar i vår förening. Nu har vi fått en manlig styrelsemedlem, och det är vi ju väldigt glada för. Så att fler män som är medlemmar i vår förening. Vi har en klubb, en 500-kronors klubb, där föreningar, arbetsplatser får bli medlem. Man får då information. Vi kan komma ut till föreningarna och arbetsplatsen att informera om vårt arbete. Och de 500 kronorna, eller det kanske är mer som man lämnar in, de går till de här kvinnorna som har fått lämna sina hem akut. Och kanske behöver nya saker eller någonting att köpa in till sitt nya hem. Så det hoppas vi mycket på den här. Vi har precis startat upp det, och vi har fått City Gross bland annat har blivit medlem hos oss. Och det är fler. Så bli gärna medlem. Och med medlem kan vi säga att det är som stödmedlem. Ja, just det. Genom att betala medlemsavgiften i Växjö är det 100 kronor. Det varierar ju från kvinnojour till kvinnojour. Jag har sett listan här, och det finns ju kvinnojourer på de flesta av de orterna där ni kommer ifrån. Och den möjligheten du får är att du faktiskt kan vara med och påverka deras arbete.
som stödmedlem genom att du kan gå på styrelsemöten, du kan vara med på årsmöte. Du kan också öka din egen kunskap om du har intresse, vilket ni uppenbarligen har, för annars kommer ni sitta här idag. Så bli gärna stödmedlemmar i era respektive kvinnojourer som finns. Eller i Blenda. Ja, det går också. Det går också, ja. Det jag glömde, som jag hoppade över, våra uppdrag i uppdragskommunen, vi får ju faktiskt kvinnor från hela landet till oss. Och det är ju då från de kvinnojourer som de har fått in kvinnor som de inte kan behålla på plats, därför att deras säkerhet är i fara. Och då ringer man runt olika kvinnojourer och söker bostad och ser om man kan få någon plats. Det är ju väldigt viktigt för oss också. Så vi tar emot från alla delar när det står tomt, förstås. Jag vill bara berätta ett par siffror här, eller några siffror. Förra året så tog vi emot 218 samtal eller besök. 68 av dem kom flera gånger. Vi har haft 32 boende i jourlägenheten och 33 barn har funnits med i våra lägenheter. Och vi har haft 337 övernattningsdygn för våra kvinnor. Nu så gick vi igenom statistiken för i år och jämförde med förra året, alltså januari, februari, mars. Och då har det här ökat med 25%. Så det stiger ofantligt, tyvärr. Mm. Jag har redan haft 70 kontakter första 3 månaderna. Ja. Men tror du att det är bara värre eller att kvinnor får mer information och pratar lite mer om det? Jag tror att de får mer information, ja. Ja. Och sen just att det inte är så tabubelagt längre. Det tror jag också har med. Men också att vi syns mer och att vi vågar prata om de här frågorna, så att de här utsatta kvinnorna inte känner sig skuldbelagda. Kommer det invandrade kvinnor till er? Ja. Är det mer eller mindre? Är det statistiskt också? Jag hade inte frågat det. Ja. Jag kan inte säga om det är något statistiskt. Någon statistik i detta. Vi vet bara att vi har fått ett ökat antal därför att vi har fått större behov av tolkhjälp. Ja. Men jag har en fråga till. Ja? Du sa att ni jobbar. Ja. Hur man kan ansöka där, till exempel om jag har någon pedagogisk lärare eller psykologisk utbildning, om jag vill jobba i det. Ja. All hjälp behövs. Du behöver inte vara utbildad i något, utan all hjälp behövs. Och då ringer man till kvinnojouren eller så mejlar man. Kvinnojouren kan man, det är 0470-48808 är det. Och där är det en telefonsvarare, så där kan man tala in ett meddelande och så kan man bli uppringd sen. Jag säger all hjälp, för vi har ju lägenhet, vi behöver hjälp med att kvinnor kommer till oss och hjälper oss med samtal, att kunna få gå ut lite tillsammans, att få fika en gång kanske. Vi behöver hjälp med städning, ja, det är allt möjligt. Är ni berörda av att kläder till exempel till barn sålt också? Eller? Ja, men samtidigt så har vi en våg, alltså det blir så, rätt som det är så blir det en topp och då får vi jättemycket kläder och ibland får vi inga kläder alls. Så det är så väldigt svårt det här med kläder just eller saker. Men vi ska tänka på det. Återkomma med ett riktigt svar till er. Det ni kan göra är att ni går in antingen på SKR eller på ROX hemsidor
och kolla vilken typ av kvinnojour har ni i er hemstad. Och ta kontakt med dem och fråga vad de behöver. Ni som då är tvåspråkiga och behärskar både bosniska och svenska kan vara en oerhörd hjälp till att vara vår kontaktperson. Mm. Till exempel. Du hade en fråga. Kan du berätta lite grann om de andra organisationer som ni som verkar? Vilka är de? Jag hörde. Ja. Ja, det är då Brottsofferjouren. Ja, och det är Hopp. Det kan du kanske. Det är ju för de som har varit utsatta för sexuella övergrepp. Det är deras riksorganisation Hopp. Ja. Noaks Ark. Som arbetar med HIV och AIDS-sjuka. Men ni samarbetar med kommunen och polisen? Ja. Oh ja. Vi har väldigt gott samarbete med polisen just och socialtjänsten. För vi skulle inte klara oss annars om vi inte hade det stödet och den hjälpen. Men de kontakter som ni får exempel med brottsofferjouren, ja. Brukar de ta kontakt med er eller med dem? Vi har ett samarbete så att vi går på varandra. Vi har en medlem som kan vara med i brottsofferjourens styrelse och så de har ett samarbete. Ja. Ja, Machofabriken, det är ju tjejjourernas arbete, är det inte? Det är Män för jämställdhet, ja. Och SKR och ROX, ja. Som med pengar från Allmänna arvsfonden har tagit fram material för hur man kan arbeta med tjejer och killar från 13 upp till 25. Där man diskuterar den här machoattityden, man pratar om normer, förväntningar, om sexualitet. Det är framförallt ett våldsförebyggande material. Deras målgrupp är 13 år. Det materialet kan ni gå in och titta på machofabriken.se. Det finns 3 stycken filmer som ligger inlagda. Och det här är just att prata om mansrollen. Att vi inte fokuserar så mycket på, alltså att allt fokus ligger på kvinnorna. Utan vi måste prata också om mansrollen.